Arvika stad är beläget i ett låglänt område precis intill sjön Kyrkviken. Och det kan ju vara problematiskt att vi bor så nära en sjö. För när det blir långvariga regn och skyfall så stiger vattennivåerna. Sedan 2020 så har Arvika stad ett översvämningsskydd. Men problematiken med skyfall kvarstår fortfarande. För det är så att när det regnar väldigt mycket så blir ledningsnätet fullt och det då kan till exempel översvämma källare i folks bostäder. Ett annat problem är att det som finns på marken, på gator, till exempel föroreningar och näringsämnen spolas också bort vid skyfall och hamnar i sjön orenat. Det här kan ge problematik med till exempel övergödning. I CAT-projektet så har Arvika haft ett pilotprojekt som har handlat om att förbättra Kyrkvikens vattenkvalitet. I det projektet så har vi anlagt skärmbassänger och flytande våtmarker som ska bromsa upp hastigheten på vattnet så att föroreningar och näringsämnen kan sjunka ner till botten istället för att spolas ut i sjön. På drönarfilmer så kan man se hur de här skärmbassängerna fungerar. Där ser man tydligt att vid nära inloppet så är det en mörkare färg, en brunare färg på vattnet och närmare utloppet till sjön så är det klarare och klarare vatten. CAT-projektet har även bidragit med en klimatanpassningsstrategi för Arvika och Eda kommunaltekniska samhällsfunktioner. I den strategin så har vi kunnat titta på vilka utmaningar vi har idag och vilka vi kan ha i framtiden i ett förändrat klimat. Vi har även identifierat vilka åtgärder som vi kan göra för att klimatanpassa oss. Vi rekommenderar andra städer av mindre storlek att identifiera och titta på vilka utmaningar som man har idag när det kommer till att klimatanpassa sig.